Bienvenue en Carcassonne. Jag uppför sig som en åsna. Hägga har vi en helt otrolig utsikt. Ser 360 grader, kilometer på kilometer på kilometer. Då var det möjligt, vi var på en lång promenad med hundarna. Där lyser solen och där i molnen ligger Pyrenéerna. Till höger om kyrkan där ser du snötoppar. Mm. Kanske om jag tittar nog. Ja, rakt och där bodde vi. Det här kallas för Frankrikes Toskana. Väldigt vackert. Fantastic. Ouais. C'est joli. Hästingar från Sarla. En av Frankrikes äldsta. Det här är den största medeltida stadsdelen. Charmigt. Ser jag få grejer i alla fall. Avec les anges si purs, la mer,
Utsikten från vårt hotellfönster vid La Rochette.